Everyone would always say, "Boy, I won't scared of nothing." Sometimes I'd have to yell at him, "Why you gotta be so goddamn stubborn?" "That's how I was made," Smokey, he'd say. "Mr. Salming, my name is Jerry McNamara. I'm a scout for the Toronto Maple Leafs. Would you be interested in coming to Canada to play hockey in the NHL?" The problem is he can't understand what his coach or his teammates are saying to him. "You didn't factor in language when you were convincing us that this guy might be worth signing?" Här har vi huvudpersonen. Walter, hur förbereder man sig för att göra såna här grejer? Hårt och länge. Hårt och länge. Ja, det går ju liksom inte att förbereda sig på att bli Börje egentligen liksom. Men det var 2 år av slit för att komma till inspelning. Men för de som inte vet, är du en hockeyspelare? Eller? Nej, jag kunde ju då inte stå på skridskor alltså 2020 när vi skulle börja dra igång preppen. Så jag sa det till Börje och till Warner och regissören. Jag bara, okej, men jag är fortfarande tjock och kan inte åka skridskor, så ni får ta tag i det här nu. Och det gjorde de. Så det var hockey för hela slanten. Men nu blir man nyfiken. Vad sa Börje då när ni träffades första gången och du kanske inte hade kanske så här hockeystilprofil? Han sa inte så mycket. Alltså jag träffade Börje första gången slutet av 2018. För det här projektet då. Och då satt vi och pratade om det. Jag trodde ju liksom, min första tanke var att jag skulle sitta där och försöka sälja in mig själv lite för den här rollen. Under mötet så satt jag och jag var så här, men vänta, de försöker ju sälja in filmen till mig liksom. Det var en film då, nu är det en serie. Han satt ju mest där och berättade om sitt liv och jag bara satt och jag kollade på regissören. Jag bara, ingen kommer ju tro på oss om vi filmar det här liksom. Man kan inte skriva de här scenerna. Och Amir då som regisserade, han bara liksom, han behövde inte pitcha någonting. Han bara lät börja berätta lite historier liksom. Och jag sa ju till min agent direkt efter att vi gör vad vi måste för att det här ska bli på riktigt liksom. Men vad var det då som var kanske, alltså kanske var mycket, men vad var både annorlunda och väldigt svårt mot andra jobb du har gjort? Alltså dels är det den längsta preppen som någonsin har gjort i den här industrin liksom. Alltså man preppar ju inte i 2 år egentligen. Så hela mitt liv har ju blivit blod, svett och hockey liksom under de senaste 2 åren. Vi ska se om vi kan få upp en bild här på kan du inte berätta lite om du hade ju någon som hjälpte dig lite så där med. Ja, alltså så här, alla som spelar hockey här inne vet ju att hockey är inte någonting man plockar upp på 2 månader liksom. Och framförallt alltså jag överdriver inte när jag säger att jag inte kunde stå på skridskor. Alltså det var liksom, jag fick hålla i sargen första 2 veckorna på isen liksom. Så vi hade en sinnessjuk flax i att mina hockeytränare fick då i uppgift att kolla om de kunde hitta någon som kunde vara min body double för de mer avancerade hockeyscenerna för att vi skulle safea upp liksom. Ja. Och av en slump råkade de ha en kille som precis har slutat i deras lag, lika lång som jag, samma hårfärg och väldigt bra på hockey, som var Niklas då. Och tillsammans har vi då liksom skapat den här karaktären då, Börje, och Niklas gjorde liksom ett helt otroligt arbete, inte bara att spela hockey utan han tog ju liksom efter mig i hur kroppsspråket var och liksom att gestalta Börje på isen. Så vi brukade säga det att om vi hade en bra dag då kom vi var för sig upp i 30% av Börje och 60% var, det var fan tillräckligt. Närmare så kommer man inte komma. Ska se om vi får upp den där bilden. Den är ju lite rolig för ni är ju verkligen som tvillingar. Ja, det ska vi. Men ni
är vänner idag också? Och... Ja, såklart. Ja. Absolut. Vi blev väldigt, väldigt, väldigt nära. Ja, vi spenderade ju väldigt mycket tid tillsammans. Hela casten blev ju väldigt tajta. Liksom. Men jag och Niklas, vi hade ju... Man gick, går igenom rätt mycket på en sån här inspelning. Dels för att det är ju slitigt och det var liksom... alltså det var ju otroligt hårt arbete för båda oss. Och liksom, vi fick liksom ha varandra om ryggen. Niklas var... Som hockeyspelare ofta kan vara inte en kille som skulle säga ifrån när det började göra lite ont. Liksom. Utan han körde på längre än man kunde. Så till slut fick jag säga till liksom, säkerhetsteamen. Jag bara, han har 5 hjärnskakningar i ryggen den här killen. Vi ska, nu får ni lugna ner, han kommer dö snart. Liksom. Han sa, nej men det är lugnt, det kan jag göra en gång till. Jag bara, nej, jag kan. De bara, nej men det är lugnt, det är lugnt. Så vi har blivit väldigt tajta i hur mycket vi har börjat hålla om varandra för att det ska bli så bra som möjligt. Om du skulle få frågan idag och göra om... En annan hockeyspelare, skulle du... En annan hockeyspelare, det hade känts fel på något sätt. Mm. Men jag hade gjort om det här alla dagar i veckan. Ja. Häftigt. Och vad är det du har ju gjort... jag vet ju Beck, och du har ju gjort mycket mer än det. Många olika saker. Vad är det du tar med dig från det här? Ja, vad tar man inte med sig? Liksom? Det här är ju ett projekt som inte har varit likt något annat jag någonsin har gjort. Dels att det varit så lång prepp, men sen också dels relationen jag byggde med Börje. Och allt det har betytt för mig under hela processen. Och sen hur det blev sen när han blev dålig precis innan vi skulle börja filma och allting. Det här liksom, hela mitt liv har ju ändrats. Liksom. Jag har ju spenderat 2 år av att bli en person jag aldrig har varit. Att liksom behöva pusha mig själv förbi gränser jag aldrig ens vågat titta åt förut. Och det sitter ju kvar. Liksom. Och den här mentaliteten, jag har fått ta med mig väldigt mycket av Börje, är väl det jag tar med mig mest. Just att liksom, varje dag på gymmet så var min PT på och bara, hade Börje slutat nu? Liksom. Jag bara, nej. Han bara, du kan köra 15 reps till, men Börje hade kört 20. Jag bara, okej, då får man fortsätta. Och han sa varje gång, han körde liksom... pushade mig till så att jag satt och grät på liksom på gymmet och han bara sträck på det. Började inte gott och så jag måste tänka på det nu också, men man fick inte visa mig svag en enda dag på gymmet och det var ju under 2 års tid som vi höll på så innan ens hade börjat komma nära och filma liksom. Så det sitter kvar. Bra vana ändå. Verkligen. Och när släpps det här? Det är en serie, ska vi säga. Det är en serie, miniserie som ska gå på Viaplay. Och den släpps någon gång i vinter. Vi har inte satt exakta datum än, men det är planen. Det ser vi fram emot. Jag med. Då är det dags för musik, eller hur? Ja. Ska du sjunga? Nej, jag överlåter det till de som kan det lite bättre. Tommy Körberg och Len Sjöholm. For you and I have a guardian angel on high with nothing to do but to give to you and to give.